I kvällens utblick så ska vi till Island som just nu upplever en turistboom. Men frågan om hur Island ska hantera den växande turistströmmen blir faktiskt allt mer akut. För nu varnas det för att känsliga miljöer hotas av turismen. Det här är kanske den viktigaste förklaringen till den turistboom som landet nu upplever. Folk från hela världen kommer hit för att få uppleva den isländska naturen. It's amazing, and also heard about a lot of Game of Thrones. They did their shooting here, so it's quite excited to be here. Ja, tv-serier som Game of Thrones lockar allt fler till det karga landskapet. I år besöker över 1,5 miljon människor Island. Nästa år spår turistföretagen att över 2 miljoner kommer hit. I just think the word has spread about the beauty and it's easy access. I mean, it's only a 4.5 hour flight from the East Coast. We love Iceland. It's got all the colors, everything. So we keep coming. Yeah. Every year. Yes, yeah. We have another holiday booked next year, so we'll be back. Bring our friends and just Yes. trying to show them as much as possible of the beauty here. Turismen har passerat fisket och blivit landets viktigaste inkomstkälla. 24 000 människor jobbar med turismen i ett land med 330 000 invånare. Samtidigt går byggnadsindustrin på högvarv för att bland annat förse besökarna med hotellsängar. Men det höjs allt fler varnande röster. De många besökarna ökar slitaget på den känsliga miljön vid geishrar och i vulkan- och glaciärlandskapet. Just 2 days ago, we weren't able to go onto the glacier because the entrance was gone. But What happened? just too much rain. The level of the lagoon rose, and we weren't able to access the ice, so we had to cancel. But That will happen more and more in the future, do you think? well, weather changes. And we know that very well in Iceland, but the glacier is in retreat, just like all the other glaciers around Iceland, and just that is causing problems for us. Careful with the vegetation, it is tense. Island är ju också ett känsligt land. Det kanske inte tål att ha hur många tusen människor som helst på samma plätt. Så vi måste jobba för att sprida våra besökare över hela landet. Vi måste sprida dem i tid, vi måste sprida dem i rum, vi måste sprida dem också inom dygnet. Alltså vi måste jobba på väldigt många olika sätt för att klara av denna ökning. It is amazing and very special. Iceland to me is like whole another universe. It's like another planet, not on Earth. Yeah, really good. Välkommen hit, Tom Arnbom, Arktisexpert på Världsnaturfonden. Tackar. Vilka är de största riskerna med den här turismen på Island? När det blir så väldigt mycket folk på koncentrerade platser så blir det slitage på vegetationen till exempel. Tänk på att det kommer tusentals människor som ska gå på toaletten på vissa ställen och det är fullt. Vad gör de? Ja, de går på fel ställe, det blir så kaos. Eller om det kommer hundratals människor in i småbyar och ska börja titta på alla de som går i trädgården eller håller på att arbeta. Det här blir så enormt slitage på vissa ställen och det här påverkar även de människor som bor där. Men det finns väl många platser där de turister vallfärdas så att säga. Varför är Island extra känsligt? Ja, det här är ju ett arktiskt område och samtidigt är det vulkanområde. Så att många av de här ställena, om du går och åker ut med en bil i vulkanområdena, försvinner inte de här märkena. De kommer kvar från bilspåren i 20-tals, 30-tals år efter. Så det är otroligt känsligt uppe. Det växer. Tänk om du gör samma sak i södra Sverige så är det vegetation som tar bort skräpet eller fotspår. Men det gör det inte här uppe, de är kvar. Varför är det här så allvarligt då? Jo, för att det här är Islands, det de säljer är den här kargheten, den här vildaheten. Om man då förstör den, förstör man ju för turistnäringen i sig. Och det är enormt mycket infrastruktur nu som kommer in här. Hotell, mindre flygplatser bygger man på Island. Och om då turisterna inte kommer dit,
ja, då står det här med allting som man investerat i som är helt meningslöst då. Du pratar om i inslaget att man borde liksom sprida turisterna både geografiskt och tidsmässigt. Är det ens realistiskt att tänka så? Jag tror inte det, för det har en glaciär mitt på Island och även en massa lavamark så det inte går att vara på helt enkelt. Då måste man köra runt med flygplatser. Det är väldigt svårt. Jag skulle göra på ett helt annat sätt. Alltså, skulle jag höja priserna och satsa på mer exklusiv turism. De finns där, turisterna. Och kan man se att man gör någonting redan nu? Att man försöker? Ja, man pratar om nu att man ska liksom få dem in på mindre områden. Jag vet att Iceland Air till exempel vill ha fram nya riktlinjer som är bindande för turistindustrin. Så man liksom vet vad man gör. Man tar hänsyn till naturen. Framförallt minska antalet personer. Men det låter lite sorgligt det du sa att det ska bli bara de som har mycket pengar som ska få komma dit då? Ja, det är tråkigt, men det är så att vissa områden kan man ta av hur mycket folk som helst. För att förstå man, massturismen är inte för Island. Jättekort så här på slutet. Varför vill Iceland Air minska turismen? De borde väl vilja ha massa problemet turister. blir för mycket turister förstör de det de har. Deras tillgångar förstörs av för mycket turister. Det går inte, det är Iceland Air insett. Det är så ett moment 22-läge. Tack för att du kom hit. Tack.